Nu har vi bestämt oss för vad vi ska göra idag. Vi ska åka till Phi Phi Island. Phi Phi är, jag tror att det är ett helt gäng öar utanför Koh Lanta där vi bor nu. Eller om det är en ö, jag vet faktiskt inte. Men det känns som att Phi Phi är sånt där ställe som man hör om. Fast man kanske inte ens har varit i Thailand eller att man inte har så bra koll på Thailand. Men man vet ändå att det finns något som heter Phi Phi Island. Det ska vara väldigt fint, så att jag vill ta med er dit. Så nu åker vi. Här har vi serum. Har du biljetterna? Va? Har du biljetterna? Nej. Va? De var ju väl lite. Nej. Eller? Please. I would like to have one iced coffee. Iced coffee. And sugar. No sugar. Iced coffee, no sugar. Nu står du och skriker vid piren här bara coffee, coffee, you have time! Fast på båten ska gå snart. De vet att alla svenskar vill ha kaffe. Thank you! Thank you. Är du taggad? Jag ska ta avstyrningar väl. Har du inga skor med dig? Förveklingar. Smoke weed every day. The man with the tickets. Du har alltså inte tagit med dig några skor, men du har tagit med dig en filt. Gullig. Session time. Nu är det shake time. Vad ska ni ha då? Fundera på en mango shake som vanligt faktiskt. Är det din favorit? Ja. Jag tror min favorit är lemon shake faktiskt. One lemon and one mango. Thank you. And pineapple. Vill ni sätta er där på stranden så ska videon är... Dags för bikinibyte. Vi får se vart vi hamnar på för toa. Det är blandad kvalitet på toorna kan jag säga. Det kan vara ett hål i golvet. Kan det vara något asfräscht? Här var det något slags mellanting. Men det får duga som omklädningsrum. Perfekt. Nu matchar jag också Sofie som har likadant på sig fast grön. Som hon har fått av mig i julklapp. Jag har glömt att ta på mig öringen idag så tänkte vi skulle köpa ett par nya. De här kanske så, eller? De har stängt. Är det det? De här var typ stängt. Gifter du om det? Jo, det var lite för mycket. De här i sådana fall. Anton, de vill jag ha. Får du hitta? Så, fina. Ja, den där är perfekt. How much? Vi köpte inga, vi blev hasslade på priset, då blir det inget. Verkligen fina. Nike-linnes. How much? 280.
280 baht. Det var inte så mycket. Nej. Då kan du säkert få den för 200. 200, okej? Okay? 250, okej. Okay. Ja, okay. Sjukt ändå. Vad kostar det? 60 spänn. What is name? Moschino. Moschino. Yes. Oh, Moschino, Moschino. Supreme. Supreme. Supreme boy. It is very, very expensive or Supreme. Supreme. Your money. Your money car. Nu börjar jag faktiskt bli lite hungrig. Ja, inte så värst, men jag kan käka. Sola först. Här måste jag väl ha Red Bull ändå. Ja. Ska ni ha Red Bull? Jag ser att det här är en Red Bull kopp. The Red Bull shop. De har kissat här också. Hittar du? Yes, jag visste det. Hey! No, thank you. Var ska vi ta bilder, Sofie? Men jag tänkte att det blir bra för den där dynan typ. Mm-hmm. Så att det bara blir vatten i bakgrunden. Men det är lite stenigt där då. Det kanske inte... Tror du det kan bli? Den här tar rakt ner. Jo. Alltså jag kommer ju behöva ta take off härifrån. Ja. Ah. Så ni kan ju gå ut och sen bara leta ner sen åka ut med den. Ja. Never giving up this time for real. Snyggt så fan! Supermodel! Nu är det dags för nästa bikinibyte. Ja, du bara hitta fler en bilder. Toilet 10 watt, det blir inget. Ska jag ta 10 watt för det här? What the fuck? 10 watt så vi. Nästa bikini på, helt svart. Och den här är helt sandig efter vad vi har fotat. Så nu kan vi skölja av den. Är du klar? Woohoo! Oj, vad fin den var. Tack. Nu är jag så hungrig. Vi ska gå till en restaurang där det är bara en massa äckliga killar som vi vill döda, skjuta i huvudet. Jo, men vadå, det är sant. Det här kan jag inte med på YouTube. Varför inte? Det kan du ha på din YouTube. Här får det bli. Never been good at show discretion. It's not my thing nor my profession. Never given up. Nu börjar den här pipi-dagen gå mot sitt slut. Klockan är 2:30 och våran färja hem går vid 3. Så nu tar vi ett sista dopp här. Vi har precis gjort en shoot här vid båten. Det gick jättebra. Ja, det är typ mysigt. Vi har haft sån tur med vädret. Det har varit lite mulet senaste dagarna, men idag har vi haft det. Det var så jävla bra väder. Ja, det var skitbra. Och den dagen vi fick också, så det var jättebra. Tack för att ni har kollat på videon. I love you! Glöm inte att kolla på mina andra videos och följ. Ha det så bra!